mars månads utställare på huvudbiblioteket i Holm är Tom Riska. Han har gått i slöjdskolan i Tärjärv och sen deltagit i en speciell intarsia-kurs i Teua. De arbeten som han ställer ut är gjorda i intarsia eller träinfällningar, en i Finland ganska ovanlig konstform. Det här är en teknik som har flertusenåriga anor och det går ut på att man fäller in olika träslag i varandra. På det här sättet kan man få fram fina mönster genom att använda sig av olika träslags strukturer och färger. På utställningen finns två olika intarsia-tekniker representerade. Det första, där man använder ett tunt material, cirka 0,7 mm, och skär in materialen i varandra. I det andra använder man ett tjockare material, cirka 5 mm, och sågar ihop materialen. Den här tekniken återupptogs och utvecklades på 1980-talet av dekorationssniderimästare Matti Konster från Teua. Tom Riska säger att han inte var så bra i slöjd när han gick i skolan, men idag, efter en hel del övningar och tappra försök, känner han sig relativt nöjd med sina alster. Utställningen med intarsia är verkligen sevärd och kan säkert ge inspiration åt andra att försöka sig på den speciella tekniken.